Nu är vi nästan klara inför poleringen. Ofta så räcker det med att göra det steget som vi gjorde i filmen, eller tidigare i filmen, där vi tog bort den organiska smutsen med det här alkaliska schampot. Men är det så att det är några svarta prickar kvar på båten som det är på den här, framförallt på halkskyddet, så är ju det mögel. Och mögelsporer och lavar, det får man inte bort med en avfettning eller någon syra, utan där är det någon form av klorprodukt. Och vad kloret gör då, det är att den bleker och bryter ner och dödar de här mögelsporerna och lavarna. Så nu ska vi visa hur vi använder en sån här klorprodukt för att göra rent det sista. För att ta bort de här mögelsporerna som vi har på den här båten, då såklart den här klorblandningen. Bra med handskar. Den här produkten torkar ut händerna annars ganska fort om man får det på händerna. Är det större ytor så brukar jag rekommendera att köra en sån här båtborste. Och då att man sprutar på medlet först, låter verka några minuter och sen går och skrubba med den här stora borsten. Och är det mindre ytor så kan man köra med en sån här handhållen borste också. Där är det viktigt att tänka på bara att har du använt den här borsten med oxalsyra innan så är det superviktigt att göra rent den ordentligt. För annars så med oxalsyra och klor så bildas klorgas som är väldigt farligt. Se till att redskapen och båten är helt ren från eventuella syraprodukter innan du använder såna här klorprodukter. Det vi gör då, dra på oss de här snygga handskarna som vanligt. Och sen är det bara att applicera den här lösningen på mögelsporerna här. Här får man ha lite tålamod. Man får gärna låta vänta en 5, nästan upp mot 10 minuter. Man kan behöva göra det här flera gånger. Och det är som vanligt, som jag sagt tidigare, att är det kallare temperatur ute, då får man vara beredd på att det kommer behöva ligga på längre. Man vill gärna undvika att göra det här i solljus, för att solen gör att melet torkar ut väldigt fort. Och kan då bränna in och eventuellt skada gelcoaten. Jag höll på att glömma det, men har man en ordentlig högtryck som vi har så då kan det gå ibland att inte behöva använda klormedlet, utan då är det bara att man kör med högtrycken riktigt nära på de här mögelsporerna och skjuter bort dem istället. Sådär då har vi fått bort alla mögelsporer och lavar. Och som sagt, de här mögelsporerna kan även finnas på kapell och dyner, men det visar vi i en annan film framöver. Så efter det här så går vi över poleringen. Så nästa film så snackar vi lite om olika produkter och maskiner och så som man behöver för att polera.